Tjena Christer! We have blaster time. Då ska vi se. Vi går väl bara loss på den här rackaren. 15-16. Jag antar att det är en Connor McDavid du är ute efter. Det är väl det vi satsar på, helt enkelt, tycker jag. Lycka till! Let's go, Christer, let's go! Kronvall, base, börjar vi med. Bra, bra start. Men i övrigt, inget vi vill ha. Eric Johnson, base. Ryan Getzlaf, portraits. Och icke någon svensk där. Hampus, base. Vi har en Young Guns på Evgeni Medvedev. Evgeni, varför vill han inte på det här? Medvedev. Inte mycket svenskar. Kom igen nu, svenne bananer. Brandon Dubinsky canvas. La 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 la. Svenskar, please. Okay. Vi har en Shining Stars på Alex Pietrangelo. Där har vi Jonathan Eriksson base. Okej. Okej, Christer. Ingen kommentar. Vi lyckades. Viktor Hedman base. Och resten är ju skrutt. Men det där var ju fantastiskt. Stort grattis, Christer.